To reduce greenhouse gas emissions, the SOLMACC farmers planted trees or hedges on their cropping fields or on land not used for production. Agroforestry elements such as boundary hedges have a high potential to sequester carbon. Besides this, the wood can be used for heating purposes, replacing fossil fuels. Additionally, the agroforestry elements provide valuable ecosystem services, a win-win situation for the farmer and the environment. Some of the farmers established agroforestry systems before the start of the SOLMACC project. Within SOLMACC, the farmers' activities focus on optimizing the use and shape of existing on-farm agroforestry elements and advise and encourage other farmers to establish new agroforestry elements. And in the next part of the video, you will see how the SOLMACC farmers experienced agroforestry. Än så länge så har vi bara etablerat några typer av agroforestry, bland annat den här alléodlingen som vi står i nu. Där vi egentligen odlar spannmål på ekologiskt sätt med en normal växtföljd med två år vall och två år spannmål. Då. Men sen har vi också lagt till rader med träd och buskar som är bärande och som ska ge frukt så småningom. Så, och det är 12 meter mellan raderna. Och jag tycker än så länge att den här alléodlingen har varit enkel. Det är enkelt för mig att fortsätta att odla min ekologiska växtföljd här. Och under tiden jag gör det så utvecklas jag själv i kunskap kring de här bärande träd och buskar. Förhoppningen är att vi så småningom då ska kunna se effekter utav de här perenna träslagarna då, träd och buskar, att de kan leva vidare, samla in kol, de har sitt rotsystem på plats hela året runt och kan samla upp växtnäring. De kan förstås också ge frukter och bär som är efterfrågade. Och vi hoppas att på detta sätt då kunna ha en god och hög produktion både mellan raderna och i raderna. Förhoppningsvis då så är det här ett steg emot hållbar produktion. Det är det vi ska mäta och se så småningom. I den bemärkelsen att vi samlar in kol och de här växterna, perenna växterna då som inte dör varje år, de tillväxer i sitt rotsystem, sin stam och sitt grenverk. Och de lämnar också av sig löven till matjorden. Det ska bli mycket spännande att se hur det här kan utvecklas och om det är en bra idé för Sverige. Und angepflanzt haben wir also verschiedene Baumarten. Wir haben versucht, für jede Bodengegebenheit die richtige Baumart zu finden. Es sind also Erlen, Weiden, weiter oben stehen Eichen, aber auch Birken, verschiedene Pappeln. Und Robinien sind auf der Fläche angepflanzt. Also der Betrieb musste sich anfangen, mit der Forstwirtschaft auseinanderzusetzen. Hierzu war es notwendig, dass wir in neue Technik investieren mussten.
Das ist zum einen ein Rückewagen, mit dem also Holz, welches wir gesägt haben, im Wald aufgeladen wird und in die Firma gefahren wird. Zum anderen ein sogenannter Holzhacker, der also die Stämme zu Hackschnitzeln verarbeitet. Und wir müssen uns damit auseinandersetzen, wie wir also solche angelegten Baumplantagen pflegen, indem wir zwischen den Baumreihen mähen. Und interessant zu sehen ist halt, dass der Standort, der früher ein Weidestandort war, durch das Auflichten und durch die Bepflanzung auf einmal eine viel stärkere Vielfalt hat. Und er ist auch Teil unseres Planes Natur, wo wir also an verschiedenen Stellen darauf Obacht haben, dass Tiere Lebensraum geboten bekommen, also zum Beispiel Fledermäuse, dass wir Unterschlupfmöglichkeiten schaffen für Schlangen, aber eben auch den Vögeln Schutz bieten. Unser Betrieb ist also beteiligt an einem Projekt, was sich mit den Braunkehlchen beschäftigt. Und die Ammer hören wir immer sehr schön im Hintergrund singen, die Goldammer.